vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen lämnar fältet. 3 Pere Palema öppnar bra, invändigt finns också nummer 1 Habergs Viking utifrån 6 Fidago UR. Galopp för nummer 7 Kendra Silvio. In i första kurvan så är det ett nummer 3 Pere Palema som leder för 1 Habergs Viking och 6 Fidago UR. Diskvalificerad nummer 7 Kendra Silvio, Felicia Molin. Fjärde häst är 2 Vikings 10 Vikings Hot Chili, invändigt där finns nummer 2 Fabrice Bocco, sjätte häst 5 Geter. Första 500 meterna har öppnats efter en 10,1 med 3 Pere Palema i ledning, 6 Fidago UR på utsidan. Sedan är Tabes Viking och nummer 10 Vikings Hot Chili. Samtidigt som nummer 6 Fidago UR tar över ledningen 1400 meter från mål. Med nummer 10 Vikings Hot Chili på utsidan, 3 Pere Palema finns i rygg på ledaren, sedan är Tabes Viking 5 Geter, så är det 2 Fabrice Bocco och 8 Chanti River i rygg där nummer 11 Nelle Pride. Sedan också nummer 9 Esteban Bocco och 4 Gibberoni. Upp då till första varvet som har öppnats efter en 13,1, 10 Vikings Hot Chili på utsidan om ledande nummer 6 Fidago UR. Där bakom 3 Pere Palema, 5 Geter, ut i andra spår då 1 Habergs Viking. Har i rygg 8 Chanti River, invändigt finns 2 Fabrice Bocco. Sedan är det 9 Esteban Bocco, 11 Nelle Pride och avslutande nummer 4 Gibberoni. Ut då på sista bortre långsidan, 6 Fidago UR, 10 Vikings Hot Chili, sida vid sida följd av nummer 3 Pere Palema och 5 Geter. Ut till angrepp då i tredje spår från 1 Habergs Viking. Sedan är det 2 Fabrice Bocco, 8 Chanti River från kön försöker också nummer 11 Nelle Pride. Men det är 6 Fidago UR som leder 500 meter från mål nu med det Habergs Viking på utsidan. Sedan är det 3 Pere Palema och nummer 2 Fabrice Bocco. Nummer 6 Fidago UR leder, utvändigt nummer 1 Habergs Viking där bakom 2 Fabrice Bocco. Nummer 6, Fidago UR, 1 Habergs Viking, 2 Fabrice Bocco. Hästarna kommer in på upploppet fram som fjärde häst, nummer 11 Nelle Pride. Nummer 6, Fidago UR invändigt i andra spår med litet grepp då. Nummer 1, Habergs Viking, så kommer också nummer 2 Fabrice Bocco. 1 Habergs Viking eller 2 Fabrice Bocco. Och det är 2 Fabrice Bocco. Här kommer Carlos Söderström för att ta emot hederspriset från Skönabäck Sweden efter att ha vunnit med Fabrice Bocco, tränare av Thomas Malmqvist. Du kan ta den, Carlos. Grattis! Tack så bra! Dyker upp på Jägersro här i lördag, kör 2 hästar och Thomas. Ja men precis, det är ju perfekt. Mm, och så en seger och en tredje plats. Ja men precis. Ja. Det hade kunnat bli 2 segrar tycker jag. Men... Kanske skulle rocka riktigt. Ja, det var det. Nej, det satt var lite för långt bak, ja, eller strulade. Ja, det strulade hela vägen. Jag lyckades hitta dåliga ryggar hela tiden. Det var inte riktigt hästens fel. Nej, men Fabrice Bocco vinner du med? Absolut. Ja, du körde lite försiktigt med den här invändigt. Jo, jag körde den här för 14 dagar sedan och då körde jag lite mer optimistiskt. Det klarar han inte mentalt. Fysiken har han, men det mentala har han inte fått gå utvändigt i alla fall. Mm. Men idag så smög vi och då spänns han ifrån med en massa krafter kvar. Mm, vad bra, det löste sig också där på bortre långsidan. Ja, precis, verkligen alltså. Det gjorde det verkligen. Men man måste ju ha lite flyt också om man köper chans. Det blir ändå en hygglig tripp med 1 och 3. Ja, jag är jättenöjd. Ja, bra, grattis! Ja, tack så bra! Härligt, Carlos! En 1 och 3 av Thomas Malmqvist och nu alltså seger i Skönabäck Swedens lopp med Fabrice Bocco.